Sådär, Leo singlar slant två gånger i rad. Vad är sannolikheten att han oberoende av ordning får precis en krona och klave? Och här kan jag göra en, ett träddiagram. om jag vill för att göra det tydligt. Och så sen här har vi krona och här har vi klave. Skriver krona och klave där. Och så sen om man kastar krona första gången så kan man ju kasta krona nästa gång. Eller så kan man kla kasta klave. Eller om man kastar klave första gången så kan man kasta krona andra gången. Eller så kastar man klave igen. Så. Och Sannolikheten för krona och klave det är ju 50 alltså 0,5 där eller 0,5 där. Och så sen för andra kastet så är det 0,5 där och 0,5 där. Och där så blir det samma sak alltså 0,5 där och 0,5 där. Och så sen om man får då en krona klave så kan vi titta på sannolikheten för att först få en krona och så sen en klave. Det är ju då Först en krona och sen en klave. Det är 0,5 gånger 0,5. 0,25 eller så har vi sannolikheten att först få en klave och sen en krona. Så klave och sen en krona. Och Det blir då 0,5 gånger 0,5. Det är också 0,25 där. Så, så Sannolikheten då att först få en krona och sen en klave det är 0,25 och sannolikheten att få en klave och sen en krona det är 0,25. Så vad är då Sannolikheten för att få precis en krona och klave. Så Sannolikheten för en krona och en klave. Det är ju då 0,25 plus 0,25. Det vill säga 0,50. Så Sannolikheten är 0,50. Om man vill så kan man skriva det här i procent så blir det 50%. Procent där.